Du kan först och främst berätta lite om sajten vaken.se och vad ni gör. Vaken.se är en samlingsplats för människor som vill analysera och diskutera globala händelser med inriktning på korruption, olika brott mot mänskliga rättigheter och liknande. Mm. Ja. Vad fick dig att gå med då? Det var jag som startade den. Ja, det är okej. Ja, du ser. Ja. Och vad det var för något som fick mig att starta det var för att jag under en längre tid då hade själv studerat vad som händer i världen med svält, fattigdom och krig och så vidare. Mm. Och då hittade jag så intressant material att jag bestämde mig för att starta en sån här plattform just för att kunna diskutera de här frågorna. Mm, mm, mm. Många är det som är aktiva i det här på sajten idag? Det är svårt att hålla siffror, men det ligger runt 50 000 i månaden unika IP:n, alltså många datorer som loggar in, vilket i realiteten kanske betyder hälften så många unika användare ifall alla loggar in från minst två platser per månad. Mm. Och det varierar lite beroende på månader och sånt. Ja, just det. Vad var det som gjorde att du fick upp ögonen för det du kallar liksom orättvisor och eller du sa om mänskliga rättigheter och svält, så var det som fick dig att få upp ögonen för det då? Det är väl någonting som jag har arbetat med hela livet, just att inte arbeta aktivt men mer att observera att det är mycket i samhället och i världen som är det är massa olika saker, ockupationer och krig och det ena och det andra, och det krävs inte jättemycket studier för att se att det inte är ett idealsamhälle vi lever i riktigt. Nej. Och men det som verkligen fick mig att vilja agera politiskt då via Vaken, det var efter att ha studerat just 11 september faktiskt. Mm. Det var det som var liksom den utlösande faktorn. Jo visst, då blev det mycket mer tydligt för mig ungefär. Jag fick en klarare bild om dimensionerna av problematiken. Mm. Innan dess så var det mer så att jag tyckte allting var väldigt underligt, och i och med att jag studerade här tydligare så kunde jag se just vilka och lite varifrån som orsakar de här problemen. Mm. Vad är det som du anser då orsakar de här problemen som, om jag har förstått det rätt, då har uppkommit som du ser det i världen efter den 11 september? Vad är orsakerna då? Alltså jag ser inte så stor skillnad vad som har hänt just efter och före. Mm. Om man tittar på historia överhuvudtaget så är ju kolonialisering och erövringskrig väldigt utbrett. Mm. Och det handlar ju mycket om att plundra länder på naturresurser. Mm. Och det ser vi ju i Afrika och Sydamerika och Nordamerika hur brutalt det kan gå till med massmord av indianer och slavhandel och liknande, och allting sånt har ju egentligen bara gjorts för att kunna tjäna pengar då, eller att utvidga imperiet och jag ser inte riktigt någon skillnad. Det här är vår tids imperieskapande. Mm. Mm. Elfte september då, den här officiella rapporten som amerikanska 11 september-kommissionen som lades fram 2004, de säger att de slog fast att det var Al-Qaida som genomförde attacken mot USA. Delar du den uppfattningen som kommissionens uppfattning där? Nej, i likhet med de flesta då inom den här 11 september-sanningsrörelsen så anser jag att det är stora brister, flera felaktigheter
och en mängd otroliga händelser som måste ha skett för att deras för att huvudtaget ska finnas någon möjlighet att deras version skulle stämma. Mm. Om vi tittar upp på felen och bristerna, vad anser du var den mest allvarliga bristen i kommissionens rapport? Så det finns så många brister så det är svårt att hitta någonting som är rätt i den. Det kräver inte jättestora studier. Men jag har tagit med mig Vakens faktablad så att säga. Ja, visst. Ja, ja. Jag kan bara försöka titta själv. Ja. Ja, här huvudpunkt nummer ett. Två flygplan men tre byggnader. Mm. Att det var ju tre byggnader som föll i en symmetrisk kollaps. Och det var ju World Trade Center 1, 2 och 7. Här kan man se bilder från World Trade Center 7. Man ser att det är en väldigt symmetrisk och rak kollaps i så gott som fritt fall. Mm. Och byggnad nummer 3 var ju inte ens träffad av något flygplan, som vi vet. Utan att det fanns uppgifter på olika sporadiska bränder och eventuellt någon gasanläggning som eventuellt exploderade. Mm. Och då får man då titta på en organisation som heter Arkitekter och ingenjörer för septembersanning. Mm. Som har 1400 arkitekter och ingenjörer då, som är verksamma idag. Bland två svenskar. De anser och får fram tesen att det är totalt omöjligt att en byggnad kan rasa på det här sättet utan en kontrollerad demolition. Mm. Annars skulle det inte bli så här. Och det är ju många då sprängmedelsexperter som vittnar på det. Ja. Som då är högt aktade inom branschen dessutom. Mm. Så det är väl ett väl... Och det som är intressant med kommissionen då, som du nämner, att de tar inte upp byggnad nummer 7 överhuvudtaget, utan de negligerar det i hela sin rapport. Mm. De nämner inte att den rasar ens. Och det i sig är ju väldigt, väldigt grav brist i rapporten, kan man väl säga. Mm. Om vi ska kolla på något mer... den här till exempel, att man hittar smält metall i långt efter man under World Trade Center 1, 2 och 7 tror jag. Mm. När de gräver ut efteråt för att ta bort materialet så hittar man smält metall som fortfarande är smält då. Mm. Och de temperaturer som krävs för att smälta metall är så pass höga så att det räcker inte med jetbränsle, utan det måste vara i kombination med att någonting annat brinner, till exempel magnesium eller något sprängämne eller något liknande. Det kräver i alla fall någonting och ganska stora mängder av det också för att det ska kunna smälta. Men de här säger bland annat vad det gäller just explosions- eller förloppet där, så finns ju de som påstår, som inte delar de här uppfattningarna, att så mycket brandisolering förstördes samma när planen då stötte in, så att det då möjliggjorde elden att ta en sån spridning också. Ja, fast det är just det att eld kan inte få någonting att smälta i järn, för att det kräver temperaturer på 1500 grader och du kan omöjligt få upp dessa temperaturer genom att bränna vanligt jetbränsle. Ens om du har en optimal förhållande med syre så räcker inte det, utan du måste... Har man testat då, eller gjort simulationer som bevisar din tes där då? Ja, och det är allmänt känt faktum, smältpunkten för järn så att, eller stål i det här fallet. Jo, men jag tänkte då på så att säga, det har aldrig skett tidigare att ett flygplan i den här storleken har flugit in i en skyskrapa, så man vet ju inte liksom den här förloppen som du säger då, att det kan inte... Just hur, det spelar nog ingen roll vilket förlopp man har i början. Alltså för att få stålet att smälta så krävs det i alla fall tillägg av någon form av material som brinner i väldigt hög temperatur. Mm. Och det kan inte kommit från själva flygplanet om inte flygplanet då fyllt med något form av sprängämne. Men den tesen går ju alltid att driva. Men även den tesen då skulle ju motstrida den officiella rapporten så att säga. Ja, okej. Okay. Ja, jag är med. Och, men för att du ska få en helt symmetrisk kollaps, då krävs det att man tar ut alla stödpelare ungefär samtidigt. Och det är ganska avancerat. Man måste rigga minst en hel våning, om inte en tredjedel av hela huset, och riva de stödpelarna, och speciellt centrumet av huset måste sprängas först. Mm. Det gör att du får en sån här dippning, att sidorna faller in
över centrum. Ja, just det. Ja. Och då får man den här symmetriska, för att annars så det kommer... Det var ett center 7 du pratade om nu. Ettan och tvåan är också en symmetrisk kollaps på samma sätt. Och tv-bilder visar ju att den liksom tippar lite till sidan. Lite tippning sker, men det är också förekommande i när man har såna här professionella demoleringar, att du får en liten tipp. Det är ändå relativt rakt ner. Du har vissa objekt som stöts ut i en hög hastighet som påvisar någon form av explosion, när man kan till exempel stora balkar flyger in och in i andra hus som ligger långt därifrån. Mm. Men allt som allt så är de väldigt nära en vanlig kontrollerad demolering. Mm. Det är lite annorlunda förlopp, det är inte optimalt. Om man skulle demolera en byggnad, då skulle man inte gjort det så exakt som helt enkelt. Nej, precis. Och sen finns det mer saker med att till exempel administrationen motsätter sig en undersökning. De försökte fördröja det in i det längsta. Ja, mm. Det tog 441 dagar efter protester från anhöriga och liknande som de började en undersökning. Och, just det, för den kom ju i juli 2004, för det är ju nästan tre år efter. Men sen då, när Al-Qaida pickas ut, vilka tror du är krafterna bakom, eller vilka är... Vem eller vilka, är svårt att säga, men vilka kan använda olika krafter kanske. Vilka krafter tror du ligger bakom då attackerna? Det är väl många som har aspirationer för världsdomination. Och jag kan inte se så tydligt vilka de här är. Jag tror själv att det är en kombination av de som... som strävar efter att ta hand om de sista naturresurserna. Mm. För vi lever ju en tid nu som vi kanske känner igen, att naturresurser börjar bli mer och mer svårtillgängligt och priser på råmaterial ökar ganska drastiskt. Mm. Så om västvärlden ska kunna ha råd och ha kvar den här typen av samhälle samtidigt som så efterfrågan ökas med Kina och liknande, då finns det ju flera som förstår nöden i att kontrollera de sista resurserna. Mm. Och det handlar ju inte bara om olja, utan det handlar om metaller, vatten, ren luft. Det finns alla möjliga, och allt det här börjar bli bristvaror. Mm. USA är en av de här krafterna du nämnde här, tror du, eller? Ja, visst ligger USA som och aspirerar här. Men de har stora intressen för att försöka hålla sin ekonomi gående, så i och med deras otroliga statsskuld som växer sig så himla stark, så kan man ju se ganska tydligt att de har övergett, kan man säga, strategin att försöka begränsa sin budget för att kunna få det att flyta. Och fler och fler länder överger också dollarn som en valuta, och det riskerar ju att få hela USA att falla, så de har ju valt att gå in i en krigsstrategi istället och lever ju mer eller mindre, fast de inte har några pengar, på att starta olika krig i naturresurstäta områden. Syftar det på Irakkriget då, eller? Irak är ju ett väldigt tydligt fall, men det är, om man läser om vad CIA har gjort för några kupper och liknande i historien, så är de ju inne i nästan varenda land och avsätter demokratiska som odemokratiska ledare på löpande band, och det har de ju gjort under lång tid. Mm. Det här då du säger att det fanns ekonomiska intressen bakom, men många bedömer idag säger att USA:s ekonomiska problem är delvis orsakade av de här två krigen. Så då borde ju de rimligtvis ha förlorat det på den här. Om det nu är så att USA är delaktiga, då borde de rimligtvis förlorat, gjort en felkalkylering den gången då, eller har jag förstått rätt? Eller? Ja, det är förklaringen, att redan innan de startar de här offensiva krigen så måste de ha gjort det valt att de helt enkelt ska överge målet att bli skuldfria, för det finns ju egentligen ingenting som säger att de behöver vara skuldfria ifall de dikterar villkorna för skapande av nya
pengar, mm. vilket de i princip gör nu, för all olja som säljs, säljs ju i dollar, så att USA har ju den guldpositionen att de kan trycka i princip hur mycket dollar som helst och bara skicka dem utomlands till länder som behöver olja. De sitter med andra ord och tar hem det största av, av pengarna som ligger i olja. Mm. Och så att de är inte riktigt beroende på att ha, vara skuldfria. De har helt enkelt tänkt att de ska dominera världen militärt istället. Och det är ju också ingen ny sak det här. Liksom, det är innan, det är ju nu vi har den här globala ekonomin, men tidigare så har det ju inte varit så, utan där har det ju varit krig och dominering som har varit grundsättet att, att vi utvidgade imperium. Så att nu kanske det blir så att när de märker att det med ekonomin inte funkar, då går de tillbaka till beprövade medel, och det är ju att härska. Mm, mm. Men tror du då att, om du nu ponerar då, om jag har förstått rätt, som du menar med din teori, är att USA här är då själv delaktig i det här, skulle de då offra 2000, nu var det inte bara amerikaner som omkom, men liksom människor, ja, människor för att tjäna sina egna syften och på sin egen hemmaplan då, eller? Det är ju så med att när man säger USA så ger ju det något intryck att det är någon homogen massa eller någon grupp. Och jag menar det som landet, som de här attentaten de facto skedde på amerikansk mark. Det som jag tror själv, det är ju inte att USA ligger som ensam aktör här, utan jag tror att det är en koalition av USA-vänliga länder, och jag tror att Sverige bland annat spelar en stor roll i det, och att Sverige, USA, Frankrike, Tyskland, jag vet inte vad, men dessa typ NATO-länder och så vidare helt enkelt har gått samman för att kunna se till att vi har de resurserna som krävs i vår nya värld vi lever i, där resurserna börjar ta slut. Mm. Så att och då är det ju inte, det handlar inte längre om, man kan väl säga att det handlar om att garantera välfärdssamhället för västvärlden, och på så sätt så kan man ju inkludera alla människor här i väst på något sätt, men framför allt så tror jag drivs av ett personligt intresse av mer makt, och att befolkningen inte är det högsta prioriteten, eller inte alls en väldigt hög prioritet. Befolkningen i de här västländerna ska hålla sig nöjda och inte upproriska, men utöver det så handlar det mer om att utvidga egna privata intressen för de som är i de högsta positionerna, de mest betydelsefulla människorna på jorden. Vilka är det, om du pratar privata intressen, skulle du kunna nämna någon exempel som kanske en fysisk person som skulle kunna ha ett privat intresse i det här som har hänt då? Det blir väldigt svårt att nämna något specifikt. Man kan ju se vilka organisationer som eventuellt har kopplingar till det, och då finns det, ja, jag tror Världsbanken och Internationella valutafonden med Federal Reserve. Men sen har vi olika andra intressegrupper som Bilderberggruppen och den trilaterala kommissionen. Och sen finns det säkert religiösa grupper som Vatikanen och andra som har anspråk på att vara med och dela kakan, så att säga. Det är inte svårt att tänka mig att de flesta vill vara med på ett hörn, och det handlar mest om vilka som får vara med, tror jag. Men i vilka då, det här någonstans borde väl ha skett någon form av, de här människorna, de här krafterna då, som varit med och tänkt ut här, de borde ju någonstans samlas i en grupp. Vad sker de här mötena då, tror du? Det är svårt att säga om du inte har inblick i det kanske, men vad de möts, de här, alltså det är väl deras arbetsplats, handlar ju om att ha möten med varandra. Det är de som redan från början ligger i den situationen att de har hand om internationella relationer och diplomati och liknande. De personer som redan sitter där och tänker på hur de ska få fram mer resurser och liknande. Men tror de då är ett slutsällskap då kanske? Det finns ett toppmöte då, skulle då förutsätta att vi sensätter en terrorattack på USA, och så kan vi så här liksom
Ja. Har det som förevändning för att förändra politiken? Visst, det händer säkert på många olika ställen och sen så samlar man helt enkelt gehör för det. Vi kan se en intressegrupp som heter Project for a New American Century, PNAC. Och det är en sån här tankesmedja som då har anställts för att göra alla möjliga analyser och presentationer och sånt för mycket i USA. I dem så är det mycket av dem som har varit aktiva i politik. Det är alltså ett väldigt stort namn inom politik. Och de beskriver ett dokument som kom ut redan september 2000. Att de ser ett scenario där de vill ha en total kontroll över det militära i hela världen mer eller mindre. Och de, för att man skulle kunna bygga upp militären så kraftfullt som de önskar, vilket de inte ser kommer ske, så krävs det enligt dem själva en katastrofal och katalyserande händelse. Så att i den här gruppen så ponerar de bara på vad som behövs. Det behövs den här katastrofen. Och ifall det är de själva som då inofficiellt också planerar på att skapa den här katastrofen, det kan ju inte jag veta, men det är ju i alla fall en möjlighet att det är i såna här sällskap av högt uppsatta politiker och lobbyister gör såna här beslut. Al-Qaidas roll då, som då i den amerikanska officiella kommissionens rapport pekas ut, och dessutom har ju Bin Laden i en tv-intervju sagt att det var Al-Qaida som låg bakom det. Tror du han är en del av det och inte en del av inte den som är skyldig utan en del av det inträffade, eller hur tror du det är, eller? Jag tror att det är ganska rörigt det där. Det är nästan ingen som är med i såna här kriminella nätverk som har full kunskap. Det handlar om att need to know basis. Det är ett fåtal, så få som möjligt, som har ett brett spektrum på vad som händer, och så finns det en massa olika aktörer som mest gör det de är beordrade till med motivation att de kommer få ta del av kakan, och att de också vet att det är inte, man frågar inte frågor, för att då får man inte vara med helt enkelt, utan det är precis som det sker i samhället i övrigt. Man anpassar sig till arbetsplatsen och vet vad som krävs av en, och så gör man saker utan att ens få direkta order om det. Och om man tittar på Al-Qaida så skapas de först och främst av amerikansk underrättelsetjänst för att just strida mot Ryssland då, eller kommunismen. Och då kallas de för frihetssoldater eller något liknande. Och sen helt plötsligt så vänder det, och då ska det samma personer då strida mot västvärlden och USA och helt plötsligt vara någon form av globala terrorister. Och nu sist så ser vi ju vändning igen, att samma personer dyker upp som rebeller och frihetskrigare i Libyen och andra afrikanska länder, och nu igen hjältarna, och det är precis samma gäng som de kör runt med. Vad har du för, vet du själv att det är som samma rebeller i Libyen är Al-Qaida-anhängare? Jag vet att det finns vissa av dem som har väldigt täta relationer och som är direkt kopplade, eller det är den informationen jag har fått. Jag kan ju inte veta exakt hur trovärdig den informationen är, men det är mycket. Vad tror du själv, är den trovärdig, tror du? Jag tycker att den verkar trovärdig, verkligen. Av de studierna jag har gjort. Men alternativa teorierna som vi sitter och pratar om, som du då representerar i samband med i ditt jobb med Vaken och så, det du berättat för mig här. Det är ju inte så jättemånga som delar dem. Vissa undersökningar ger ju de här alternativa teorierna stöd. Varför tror du att de inte har ett bredare folkligt stöd, de här alternativa teorierna? Till början med så ser jag ändå att det är ett brett folkligt stöd. Om man kollar på officiella undersökningar, opinionsundersökningar, så kan man se i världen, alltså det är fler länder som har undersökt, att det är stora procenttal. Nu kan inte jag nämna exakt hur många procent, men jag tror att det är mellan
10-30% av världens befolkning som åtminstone inte tror på den officiella förklaringen utan är mer manade att tro på någon av de här alternativa förloppen. Mm. Och det är ju en ofantlig mängd människor. Mm. Men det vi ser annars är att vi kan inte se så mycket öppet diskussion eller ja, vi ser i huvud taget ganska lite av den här rörelsen. Och det är på grund av i stor del att människor behöver en social trygghet för att kunna visa öppet sin åsikt. Mm. Och de flesta idag vågar inte gå ut med att säga att de har den här åsikten för att de tänker på vad vänner, bekanta, arbetsgivare, familj, vad de skulle säga. Och det målas idag upp mycket, speciellt genom media, att dessa personer som tror det här i själva verket är både nazister och antisemiter och det ena och det andra. Och att det är ingen grupp som man vill bli blandas med. Jag känner själv både sådana som sitter i riksdagen i Sverige och doktorer inom psykologi och andra experter inom olika områden som har sökt upp mig. Och är väldigt man om att visa sitt stöd. Men de är mycket noggranna med att också säga att det här får inte under några omständigheter komma ut. För att de bygger upp hela sitt liv på en helt annan person. Så att de lever lite av dubbelliv kan man säga. Men hur menar du med att bygger upp en annan person där då? Och det är väl att det är lite så här... Det är hysch-hysch liksom, det är hemligt. Det är som att vara i garderoben. De vågar inte komma ut. Mm. Precis, ja, det skulle nog kunna jämföras ganska bra med just att vara homosexuell och inte liksom våga säga det. Har du själv upplevt liksom någon form av hot mot dig för att du offentligt står upp och framför teorier som då går mot exempelvis den officiella kommissionens rapport och så? Jag har inte uppfattat speciellt mycket hot och det är inte det tror jag de flesta är rädda för hot utan det mest handlar ju om vad de närmsta ska säga, vad kommer mamma säga, liksom så här ganska primala grejer, vad ska min bästa kompis säga och det finns många som har blivit av med väldigt goda nära vänner över en sån här sak. Har du det? Jag har faktiskt inte det. Jag har blivit av med en vän som jag känner till på grund av ett sånt här ämne. Utöver det så har de flesta som jag känner liknande värderingar och det har funkat väldigt bra och eftersom jag just driver vaken så har ju hela mitt sociala nätverk kunnat skapas runt det här fenomenet vilket gör att jag får ju en otrolig trygghet i att tycka vad jag tycker. Det finns ju ingen risk för utanförskap där. Nej. Men inom media så blir jag ju om och om igen utmålad som osympatisk antisemit som tror på reptiler. Det är ju en väldigt tydlig framtoning på att föra fram mitt namn mitt i någon osammanhängande mening om galna idioter liksom. Och det är ju väldigt konsekvent. Jag har bara varit med om en enda tillfälle, eller ett eller två tillfällen där jag inte har blivit direkt förlöjligad. Mm. Och SVT är faktiskt de som har varit värst där av dem. Liksom, och jag, bara säger det, vad är det mina kollegor här på inom Sveriges Television så kan inte jag kan inte ta så att säga liksom de... Din åsikt där vad det gäller din behandling och Sveriges Television, det får liksom stå för dig där. Ja, jag förstår. Ja. Nej. Och det är väl inte, jag tror inte att ni på något sätt jobbar tillsammans på det planet heller. Så att det är inte det här, inget ont menande mot dig, absolut inte. Nej, det var inte min intention. Men den här sanningsrörelsen, är vaken.se en del av det här så kallade sanningsrörelsen? Eller har jag bara förklargjort det där, de här sammanhangen? Mm. Där liksom? Alltså egentligen finns det väl någonting från början som heter 11 september sanningsrörelsen. Mm. Som driver tesen, eller som driver
att vi ska ha en ny undersökning, att den nuvarande inte är godkänd. Det kan man säga att det är den absolut största homogena gruppen. Mm. Just det, de som kräver en ny undersökning. Ja. I Sverige så har man ju valt att kalla det bara för sanningsrörelsen, och det är ju inget namn som vi har tagit fram, utan det är media som tog fram det. Ja, okay. Och det, i det sanningsrörelsen så har man väl försökt att lägga in mycket mer än bara 11 september. Och på så sätt har det väl tyvärr använts att diskreditera då 11 september sanningsrörelsen. För att då helt plötsligt kan man säga att de tror på utomjordingar och liknande saker. Men är det mer korrekt att säga att vaken.se är en del av 11 september sanningsrörelsen än den så kallade sanningsrörelsen som du nämnde här? Inte nödvändigtvis alls, utan 11 september sanningsrörelsen är en stor del av vårt arbete. Men Vaken är en öppen plattform för allt arbete. Mm. Och jag tycker själv att sanningsrörelsen är ett ganska passande namn för Vaken. Mm. Men vi har valt att gå ut med namnet Vakenrörelsen istället för vårt arbete, för att själva definiera oss. Mm. Så att inte, att man inte bara kan lägga in exakt vad som helst i våran rörelse. Mm. Men det typiska, eller väldigt specifika med den här vakenrörelsen eller sanningsrörelsen, är just att det finns ingen som helst centraliserad styrning. Det finns inga fasta åsikter. Det finns olika personer, men alla de personer som har huvudroll i den här rörelsen har mindre anhängarskare. Det är inget homogent, och många är skeptiska mot varandra. Man kan säga att just i och med att den här skeptiska auktoritetsdelen är som sagt inbakat, lite anarkistiskt nästan, så gör det att det inte finns någon tydlig struktur. Och det är ju både ett plus och minus. Det visar ju också att det blir inte så stort för allmänheten, för man kan inte gå en gemensam fana. Nej, okay. Men samtidigt så är det ju ganska skönt, för att det är inte lika lätt att ta över rörelsen och köpa in sig, så att säga, och styra rörelsen. Mm. De här som kallar dig konspirationsteoretiker, vad tycker du om det påståendet? Det är väl inte helt exakt. Det finns ju flera nackdelar med det här ordet. Att just konspirationsteori har ju i lite orwelliansk mening omdefinierat till att betyda en teori som inte är sann. Istället för det kanske ursprungliga, som det betyder en teori om en konspiration. Och en konspiration är då vilken form av sammansvärjning eller kriminellt samarbete som helst. Så att det är ju det är ett nytt ord, så att säga, som har skapats. Och sen utöver det, så konspirationsteoretiker skulle ju då direkt säga att det är personer som gör teorier om konspirationer, vilket inte heller stämmer, för att det handlar mycket om att analysera och diskutera befintliga teorier, och att skapa nya teorier är någonting som i alla fall är en minoritet. Det är inte det som är huvudarbetet. Nej, okay. De här, som du sa, det blir om antisemitism, men det finns ju någon som påstår, bland annat Expo har ju skrivit artiklar om det, att den här sanningsrörelsen har kopplingar till antisemitism. Men vad säger du om det då? Det beror ju på hur man definierar sanningsrörelsen igen. Om man definierar det som att det innefattar sådana, då blir det ju det. Men om man definierar vakenrörelsen istället som sådana som bara har rent hjärta och vill göra det goda och vill befria alla varor från lidande, då blir det ju inte så. Finns det förintelseförnekare i vakenrörelsen? Inte enligt min definition. Vad är din definition då? Min definition av vakenrörelse, det är just de som... Nej, jag menar definition av förintelseförnekare. Ja, de är väl förintelseförnekare. De får väl stå i sin egen gruppering. Eftersom de sticker ut sig så mycket, så får väl de hantera det separat. Men finns det sådana med i vakenrörelsen? Om man vill vara med i vakenrörelsen, enligt mig, då ska man just jobba för det goda och försöka undvika allt onda och befria alla varelser. Om det är någon då som har ett ont uppsåt, till exempel mot ett folkslag eller mot någon överhuvudtaget. Det finns ju många utsatta grupper. Det finns ju homosexuella och feminister
där det finns ljud där. Ja, men vad håller till det här med förintelseförnekare? Ja, ja, precis. Ja. Men allt där, det anser jag är det tycker jag inte om och jag uppskattar inte det. Och jag vill inte att de ska kalla sig för att vara med i vakenrörelsen. Men finns det människor som förnekar förintelsen som är med där, vad du känner till? Nej, inte i vakenrörelsen. Men i sanningsrörelsen då? Det beror på hur du definierar den igen. Så att jag vet om folk som förnekar förintelsen, så att säga, det kan jag säga. Mm. Och jag har också, i och med att jag har blivit anklagad för att vara en av dem, så har jag ju studerat dem också till viss del, vad de pysslar med. Men det är ganska tydligt att den gruppen är väldigt separat och har sina egna... De kommer inte till våra möten och liknande, utan de har sina egna saker och vi har ingen gemenskap med dem. Men är de välkomna på era mötena? Våra möten är ofta bara helt öppna, så att säga, så vi har aldrig behövt hantera det. Men om det skulle komma någon som driver till exempel någon form av rasistisk eller ojämställd tema som de tar upp, då tror jag vi skulle, eller jag är säker på att vi skulle adressera det på en gång och försöka förstå dem och försöka få dem att tänka om i det. Och jag har faktiskt inte haft mycket kontakt med just antisemitiska eller antiisraeliska överhuvudtaget. Sådana har jag inte haft så mycket kontakt med, men däremot är det många inom nationaliströrelsen och sånt som faktiskt har konfronterat mig och vill vara med. Mm. Rakt upp och ner. Och det har inte blivit något samarbete för att jag har inte velat det, helt enkelt. Så att det är tydligt att de är inte riktigt välkomna. Jag kan respektera att de gör sitt arbete på för sig, liksom. Men jag välkomnar inte in den typen av främlingsfientlighet och liknande in i det som jag kallar vakenrörelsen. Då. Jag är väl väldigt tydlig med det också. För att jag blir väldigt ledsen när folk bara diskriminerar ett folkslag eller liknande. Det tycker jag är verkligen hemskt. Och jag skulle aldrig göra det. Och det är ju ett faktum inom hela samhället att det finns de som tar ut sin egen ilska på andra grupper. Och det finns ju inom sådana som söker efter sanning också. Liksom. Det beror ju bara på hur det... alla söker väl efter sanning på något sätt. Okej, toppen. Jag tror vi... Du ska stort tack, vet du, bra att jag fick. Jag skulle uppskatta ifall materialet som du skriver ihop, att eller jag skulle i alla fall vilja informera om att just såna här teorier om antisemitism och utomjordingar och liknande, att det är statistiskt sett en minoritet och att det är någonting som vi är medvetna om men vi vill motverka. Okay. Mm. Och ifall det är huvudtesen att blanda in, så att säga, mitt namn och vaken i sådana sammanhang, så önskar jag ju inte det, fast det har hänt ganska ofta och jag respekterar, eller jag förstår att det kan bli så nu också. Jag har ingen agg mot dig heller. Nej, okej. Okay. Nej, men alltså grejen var, det här är inte jag, men det handlar ju om 11 september. Ja, men sen kommer du in på det, då blir det naturligt att bli följdfrågor, va? Ja, nej, det, visst. Och, nej, alltså, jag ser fram emot att se vad det blir. Och jag vill bara önska dig allt gott. Tack. Det var schysst. Tack.